Ja, vi står med Storvretas lagkapten Mika Koonen efter en blytung förlust i en SM-final. En ny upplevelse för dig och Storvreta. Tunghet, tungt. En fight som vi har ledning i slutet också nu, men jag behöver inte analysera matchen så mycket. Han är mästare och VNs bästa i landet. Hur kommer det sig att de får göra så mycket saker bättre än er i två perioder innan ni kommer in i matchen? Ja, jag håller med. Den första perioden är deras. De är överlägsna egentligen. Andra perioden är jämn. De gör bara målarna en kontring och en flippas ut bort. Men då är det jämn period. Och sista perioden är våran. Och så hade den också på den delen att vi skapar lite mer lägen. Men ja, som sagt, det känns ju onödigt att analysera matchen. Du står med någonting i handen här. Är det något tecken på att ni är näst bäst i svensk innebandy just nu? Verkar vara så. Ja. Är det ett trendbrott vi ser att Falun är de som är ledande när det gäller svensk innebandy? Trenderna vet jag ingenting om. De har vunnit SMU två gånger i rad. Bra lag. Du har ett nytt kontrakt som väntar, så att jag antar att du siktar på här nästa år eller var det nu SM-finalen spelas. Ja, självklart. Det kommer ganska snabbt nu. De har tagit till sanden, men Storvreta ska alltid spela om guldmedaljen. Absolut. Bra, tack Mika.